stannat på hotellrummet. Vad ser den här då? Ingenting. Det är bara svart. Det är mörkt. Det är någon jädra bro på utsidan. Trafik och skit. Men det är fint för att vara Stockholm. Här har vi sängar som Adam redan har bössat till. Toa! Och där har vi Adam. Jajamän! Ja. Sebastian. Tja. Tja. One eternity later. Och då var snart på MC-mässa 2024 då. Nu jävlar. Fint väder är det, men vissa var inne ändå. Det känns i skinkorna, låren, fötterna att man har gått. Det var den MC-mässan där och hoppas ni hade kul för det hade vi. Eller? Ja. 10 av 10. 10 äpplen av 10 apelsiner. Det blir bra. Hej Mässan. Hej Mässan. Mycket fint att titta på var det. Tack för att titta. Hej.